Tjena, tjena. Jag säger här. Välkommen till en ny video. Den här videon har jag sett fram emot i typ 1,5 år. Så jag förbokade ett brädspel som är en remake. Det är inget nytt spel. Men jag tror aldrig jag har varit så taggad på något brädspel på väldigt länge. Och åkte direkt och hämtade ut efter jobbet och skyndade mig hem. Det var tungt som satan. Det vägde typ 7 kilo tror jag. Men kan lika gärna visa direkt. Som sagt, ett gammalt spel som är lika gammalt som jag för övrigt. Från 89. HeroQuest. Chet. Och alltså det här ligger mig väldigt varmt om hjärtat. För originalet hade vi nämligen. Min bror hade det. Han är 6 år äldre. Så jag kommer ihåg att vi spelade det här för kanske... Det är ju typ 25 år sedan. Eller blir det? Ja, mitten på 90-talet. Ändå. Och alltså när de... När jag såg att de skulle göra en remake. Så... Eller... en remake. Så var jag tvungen att förboka det. Så jag förbokade det. Det var jättelänge sedan jag förbokade det. Och nu har det äntligen kommit. Och jag är liksom inte ens öppna. Tänkte jag vi kunde göra. Och jag kommer ihåg... För det här är ju ett rollspel slash brädspel. Det är ju en Dungeon Master. Och alltså... Fy fan vad coolt. Jag kommer ihåg DM-screenen. Och de här sakerna av plast. Bokhyllorna av det. De har gjort om, men det visste jag. De har gjort om figurerna lite. Men det jag var mest triggered över, det var att det inte var inplastad kartongen, utan det är bara sån här plastflikar som du får klippa bort. Men jag tror kartongen är inte skadad ändå, för ja, det är jävligt dyrt det här. Köpte det här, och sen måste man ha expansioner. Jag är expansionsnerd. Så jag köpte 2 expansioner. Wow, shit. Men de tänkte jag att vi öppnar i en annan video. För de här tänker inte jag öppna förrän. Och det som är roligt, jag tänkte fråga. För jag ska till några kompisar nu på fredag. Tänkte höra om de var sugna på att lira det här. För jag är så jävla taggad och helt lyrisk. Så det här ska jag öppna. Och då är DM, det blir självklart moi. Avalon Hill står det, men visst fan var det inte Hasbro som gjorde originalet. Jo, Hasbro.com. Det måste vara de som gjorde originalet. Och det som är absolut bäst, för jag vet ju att det här är ju inte liksom det bästa brädspelet. Men det är som nostalgi. Och det absolut bästa, det är artworken. Alltså 80-tals fantasy. Det blir inte snyggare än arten där. Jag är inte i närheten. Det här älskar Dungeons & Dragons. Men den... arten är inte i närheten av den här gamla 80-tals drakar och demoner från 80-talet. Det finns ingen som kommer i närheten av det, tycker jag, min personliga åsikt. För det här, och det är så liksom enkelt, men jag vet fan, men det är väl för man växte upp då. Alltså, fan. Det här ska bli så kul att testa. Så tänkte jag, vi gör en what's in the box nu, tänkte jag. Så ska jag byta kameravinkel och sånt, lägga upp det på bordet sen. Ses vi då. Så, då har jag flyttat mig till soffan och då kör vi. Då öppnar vi. Jävlar. Vad tror jag var. Fan vad tajt. That's what he said. Åh, alltså kolla arten. My god, shit. Hur ska man få upp det här? Utan att sönder kartongen. Ja, ah, det är flera lager. Holy shit. Det här är väl figurerna, antar jag. Det är bara dra, tror jag. Ja, ah, det är alla... Fan är det som är här under?
Det är alla möbler och dörrar och sånt. Och character sheet. Åh, coolt. Fan vad coolt. Jävlar du, det var ett gäng characters. Så det här, name, character, attack, die, defense, starting points, body, mind. Är det lite Arkham Horror-aktigt? Body points. Är det något på baksidan? Nej, blankt. Det var det. Ja, för de hade på gamla, då hade de lite papp också. Men det här är bara plast. RIP, Greta. Det här är väl shit. Det här är väl magikort och liknande. Fuck it. Det här ska ut. Fan. Svårt ska det vara. Hero Quest. Coolt. Han ser inte elak ut. Artifacts. Men var de här första? De måste vi gå igenom. De här gula. Oh, det är hjältekorten. Och det här är reference sheets. Tippar jag på. Eller jag antar att det är det. Och här har vi karaktärerna. Jävlar. Barbar. Dwarf. Samma som i originalet. Elf. Och sen ska det vara en wizard också. Det tycker jag. Helvete vad det blänker. Det är sån kvalitet på korten också. Det är det som är kul att barbar, det är ju en klass. Eller ja, det kan väl vara ett människoslag också. Men dwarf, det är ju en ras. Alv. Men sen wizard, det är ju ett yrke. Det tycker jag alltid har varit lite roligt. Jag antar att det är också en. Det kanske är en human. Jo fan, alv kan ju inte ha skäggstubb fan. Nej, det är en human också. Och de här är väl. Ah, det är. Vad säger man? Mobskorten. Monsterkorten. Zombie. Skelett. Ork. Tyckte jag alltid var coola. Mumier. Goblin. Gargoyle. Det här var ju den hårdaste. Tror jag. Abomination tror jag inte fanns i originalet. Dread War, det var ju typ som en Chaos War från Warhammer. Artifact, behöver inte kolla igenom alla kort, men artifact, det är ju items och sånt. Wizard Staff, men liksom kolla arten. Det finns ingen snyggare artwork än det här. Överlägset snyggast. När det kommer till fantasy alltså. Det blir inte så bra i kameran men. Det är nog särskilt. Men artifact, jävla equipment. Är det bara equipment? Nej, det var det ju fan inte. Equipment. Ja men kolla alltså, fy fan vad snyggt. Det är så snyggt. Battle Axe. 450 guld, det var så dyrt. Nej kanske inte förresten, holy shit, det var nog billigast. Nej det var inte. Nej det var ett av de dyraste. Holy Water. Och så stod det Dread Spell. Det låter jobbigt. Ja just det, det är olika inriktningar. Det är som, här är det Dread och Water. Ja.
Och det är väl typ fyra. Fire, air, treasure. Treasure. Också snygg. Baksida. Fan, det är så dåligt på att fokusera. Som en annan. Gold. Jag kollar liksom. Fy fan. Cool. Fränt att de... Är det här graven? Ja. Helvete. Det är också snyggaste. Fan, fränt. Hej är det. Oj, shit. Hur låg den här? Så. Lite otympligt att de har jävla den här sliven. Den kommer ju gå sönder. För det är ömtålig papp, känner man ju. Och just korten kommer ju flyga åt helvete. Och det här som man aldrig lyckas med att få tillbaka så rätt. Bra. Easy. Easy. Då vore det jäkligt kul om man kunde lira det här redan på fredag. Är det, fan, är det två till? Fast den här var jävligt lätt. Nej, det var... fan är det här då? Oh, det är alla figurer. Och tärningar. Just det var ju special... Ah, shit. Fan ska jag göra de här? Det var ju specialtärningar. Och det roliga är att det är random movement. Så de röda som ni ser, tärningarna. Det är movement-tärningarna. Det var det som var, det är nästan samma pose. Men Marken håller, vi ska ha kvar modellerna. Tyvärr så har vi inte kvar själva spelet. Där, shit, hur fan ska han sitta? Det här känns inte bra. Så. Barbaren. För de här var ju hårdplast. Det här känns ju mjuk. Så svärdet var av på, det tror jag är väldigt vanligt. Svärdet går av på barbaren. Och goblins. Och här har vi gargoylen. Badass. Finns det inte nekromansen förresten? Han var ju cool med. Jo, det här måste vara den. Här är han. Antar jag. Han var så jävla svår, vet jag. Och tärningar, vad fan betyder... Jävlar vad olika. Dödskalle, det är väl hit, antar jag. Och skölden är block, antar jag. Jag kommer inte ihåg om man blockar eller man bara attackerar. Man har något fast. Ja, fräna modeller. Och sen har vi i botten hade vi spelplanen. Och den är ju fast. Den är, oftast är de ju modulära. Men det här är ju... Åh, den ser typ exakt likadan ut. Åh, shit.
Vad cool, vilken nostalgi alltså. Holy shit. Så de har lagt till lite, det hade de inte på den gamla, så står Hero Quest här. Rummet i mitten. Och så här olika färger och fan. Det är väl lite uppdaterad art antar jag. Ser väl lite mer detaljerad ut kanske. Och här har vi, oj, här låg allt. Eller vänta. Det kan inte vara någonting. Fan, regelboken. Den måste ligga här i. Ja, det är DM-screenen. Står den? Åh, det står på den också. Combat summary. Summary. Ja, movement. Ah, de har fast movement. Jävla goblins har movement 10. Shit. Snabba. Står det hur... Fy fan. Det är kul. Det är ju lätta regler som fan. Det går ju att lära sig på typ 10 minuter. Fan, vad fråga. Arten, hallå. Fan. Ja, det reflekterar. Jag är lite besviken på hur, vad heter det, själva lådan. Förvaringsgrejerna. Lite, kunde de gjort lite bättre. Questbooken, den ska vi inte öppna. Det är DM:en som ska. Och här har vi väl regelboken, ja. Rulebook. Game system. Ja, här, Glimpse into the World of HeroQuest. Starting points body 4. Det jävla glass cannon markerna. Det är inte så konstigt. Welcome. Och det här är tokens och grejer som man får. Ah, det är traps förstås. Är det. Och dödskallarna, vet du fan. Det är inte så bra tror jag för hjältarna. Men det tror det var allt som var i lådan. Som sagt, expansionerna får vi öppna senare. Att göra. Men ja, lådan inte bra. Förvaringen är väldigt otymligt, men fy fan. Dyrt som fan blev det. Men jag köpte med expansionerna med. Men fy fan, det är värt alltså. Fy fan, det här ska jag spela med. Försöka få leta tag på folk, men det ska inte vara så svårt. Nej, fy fan. Hero Quest alltså. Barndomsminnen, helt klart alltså. Fan, sen lekte man ju med gubbarna också. Men, shit. Ja, men det var allt. Så tack för att ni kollade i alla fall. Så ses vi i nästa video. Ha det gött.